Sundfors som har solen i ögonen. Kanske påverkar det honom. I hans möjligheter att rädda de avslut som Jönköping Södra kommer till. Det där just gula som bra. Breddar ut till Forsberg. Forsberg nu i straffområdet. Får en liten knuff där. Utav Ritheim, men bollen är ändå Sundsvans. Myrestam i lyftning här som är farligt. Kan komma till läge nu för slipper 1-0! Daniel Slipper gör 1-0 till... Ut i höger kanten, där finns Ritheim och det är en bra lyftning, bra mål! Här kommer kvitteringen! Snyggt spelat av Ritheim mot bortre stolpen och där har vi kvitteringen. 1-1 i matchminut. Här är hörnan, en bra skruvad hörna som nickas i mål. Vilket mål av Sigurdsson! Och vilken målgest också. Härlig nick och vilken hörna av Skularsson. Sundsvall. Åh, farligt nu när Slipper är igenom. Han har med sig Cornillang och Cornillang gör mål! Det är 3-1 nu och jag tror nästan att det här är avgörande. Även om vi är väldigt tidigt ute nu. 53 matchminuten. 3-1. Till GIF Sundsvall. Nilsson. Nilsson tappar bollen. Berntsson, snyggt gjort. Snyggt jobbat, starkt jobbat. Slipper, nu går det snabbt här nu. Cornillang, nu kommer någon 3-mot-3 för ett ögonblick. Sigurdsson möter bollen. Bollen går till Slipper. Inlägget är bra mot Sigurdsson. Han når inte bara gör det mål! Hur går den bollen in egentligen? Det är 4-1 till hemmalaget.